Jag ringer mina bröder och viskar: okej, jag erkänner. Det var jag. Vadå du? Det var jag. Bilen, explosionerna. Vad snackar du om? Det är klart att det inte var du. Jo, det var jag. Nej, det var inte du. Vi vet att det inte var du. Det måste ha varit jag. Allt tyder på det. Det var jag. Nej, lyssna inte på honom. Det var inte han. Det känns som att det var jag. Men det var det inte. Men varför känns det som att det var jag då? Är ni helt hundra på att det inte var jag?